Ibland känner jag att jag hamnat i en yrkesroll som inte riktigt passar mig. Att jag egentligen blev musiker av en slump. Jag spelade helt enkelt in lite låtar som råkade bli populära. Och lämnade då en möjlig karriär som forskare inom biokemi. Det har kanske kunnat vara en del av ett större sammanhang och arbeta för att lösa något viktigt problem. Det kan ju faktiskt vara så att jag hamnat fel. Att jag är helt fel ute. Say.